Jaha, då är det dags för en till liten match här på lördagskvisten som kommer upp så här lite tidigt på söndagsmorgonen. Inledningsvis kommer det inte vara någon bild på skärmen med tanke på att jag håller på att fixa lite nu från Häckenmatchen. Så vi får se om det blir det över videon. Det beror på lite hur den här matchen utspelar sig, om det är en match att titta på eller om vi stänger av efter första. Det får vi se lite. Men ja, tanken är att jag ska kolla på hela och jag har lite slur nu med nya datorn. Jag har inte riktigt fått all teknik att funka. Så det är jag får använda mig av en annan dator och sådär. Det är lite knasigt. Nu, ni fattar, ni är bäst. Kör vi. Den har kommit på andra kanalen också. Så vill ni ha fler såna här lite mindre matcher på andra kanalen, kommentera det. Nu kör vi, nu startar matchen. Och Antonsson, nu gör han hattrick. Nu närmar man sig ytterligare än Alexander Jeremejeff som är helt iskall. Ja, jag har ju lite mer respekt för Värnamo, deras sätt att spela fotboll, än Varberg. Det är inte bara för senaste matchen, men lite till just det faktiskt, om jag ska vara ärlig. Jag tycker de spelar otroligt vidrigt. Jag tror inte de kommer spela likadant nu, för nu är det en annan match så att säga. Passar lite mer att vara lite tillbakadragna nu i Varberg-lägret. De tar ju mycket gula kort allmänt också, så vi får se lite hur de presterar. Jag undrar vad den där jävla, vad den där kommer upp någonstans. Det känns som den syns ju inte här. Man tror liksom att man har koll på all teknik, men där kan man skaffa något nytt, då är man helt lost. Det är inte här heller. Jag ska inte behöva hålla på så här liksom. Det säger väl sig själv, stoppar du in en adapter med ett minneskort eller en USB, det är klart det ska komma upp. Nej, den kommer liksom inte upp. Den kom upp förut. Vad gjorde jag då? Vad gjorde jag för skillnad? Säg till mig. Kolla, nu kommer den upp. Det är ju för att den här är strulig, det här minneskortet. Det är bara därför. Den kommer inte upp här ju. Där är den. Jag får sitta och hålla i så här. Okej, nu fattar jag vad som är problemet. Alltså, de här minneskorten är så värdelösa för de klappar ju. Kolla, jag sitter. Och liksom trycka in minneskortet. Det är det här jag älskar med andra kanalen. Första andra kanalen. Nu ligger jag bara ut där. Ni bara tittar. Det är så jävla skönt. Bränns ju som fan. Helvete ont det gör. Efter jag fixat det här så kan jag lägga upp skärmen. Nej, och så... Åh, det är inte sant. Släpper jag ens... Alltså jag släpper en liten pisssekund och då ska den sluta. Alltså det är så sjukt. Att man ska sitta... Alltså att det ska vara sådana här problem och sånt här. Jag förstår inte. Kom igen. Yes. Då var det klart. Bam. Alltså mitt finger. Ser ni eller? Dåligt. Se vad jag gör för er för fan. Fingret går ju av snart. Då ska vi sätta på här så ni ska se matchen. Den har varit jävligt tråkig, men det är inte jättekonstigt egentligen. Om man tänker efter vilka lag det ändå är vi snackar om. Tråkig har det varit, det får man ju säga. Så, nu snyggar jag det hela jävla det viktigaste matchen. Det är ju det som allt handlar om. Jag körde till AK-karriärläge, eller jag kör till AK-karriärläge och då har jag köpt in Simovic. Han är fan rätt skön på FIFA också. Nej, det är han inte, men han är stor. Köpte även in Matthews och Sätra från Kalmar. Sen köpte jag in någon mer då. Levi, just det, Levi. Isak gjorde mål. Yes! Det är bra för stryktipset. Jag behöver en vinst där i och för sig. Fan vad kul att Isak gjorde mål. Det är kul. Åh jävlar vad det är. Annars är det inga kul siffror jag ser här. Alltså. Jag går fan över till Simon, nu ska vi se. Det är ju samma sändning, men... Det är ju samma gubbe som snackar, men ändå så är det ju... Simons servrar som är igång och körs. 0-0-0-0 på resultatstavlan. Hur står det då? 3-0, hur gick det till? 0-0. Det här är ju därför man kollar på Häcken och Hammarby. Och det är därför jag säger att det är tråkiga matcher. Det kanske inte är det i slutet av dagen. Det kanske är grymma. Alltså det kanske blir en monstermatch. Och det är därför jag är här. För säkerhets skull. Skulle det här bli en 5-5 match, då är jag här liksom. Fatta om det blir en 5-5 match i Allsvenskan och jag inte reagerar, då kommer jag att seriöst att vilja skjuta någon alltså. Oj! Vilket läge. Vad vill du? Vad gör du? Kolla match. Snackar du någon? Ja. Snackar du med? Andra kanalen. Ja, vad blir det för gott? Det är kött och potatisgratäng. Lägg släpp. Lägger datorn där. Sen tackar jag för mig. Nej, jag ska seriöst gå ut och göra macka. Jag har inte käkat på hela dagen. Klockan är fan 6 snart alltså. Tumbrerull hörni. Vilken jävla grej. Shit, är det en tofs han har? Shit, vad snygg. Åh, så har jag käkat. Kan väl säga så här att båda lagen kan bättre. Det har inte varit någon bra fotboll. Fan bra, skön snubbe. Han bara såg det. Och gärna det frispark i farligt läge. Shit. Jag kan, om inte det blir mål här, kommer jag att peka fuck you till det. Här kommer Robin Simovic. Den här frisparken rakt in i muren. Nu kommer det. Vill inte måla Pekka Facku. Vill inte måla Pekka Facku. Vill inte måla Pekka Facku. Inte jätterolig första, det måste alla kunna säga. Till och med Sirius-sportrarna. Hoppas på bättre andra. För det här är roligt. Det är för dåligt.
Jag har fan Antonsson i fantasy. Vad har han på med? Ha då i andra igång då. Varberg, och jävla sorry. Varberg hade 0,03 i expected goals. Jag är lite emot expected goals i och för sig, men det är svagt. Kommer det? Nej. Oh! Vilket läge. Oj! Vad händer? Oh, att man ens tappar poäng mot någon av de här lagen, det är så jävla pinsamt alltså. Men det är så, det är defensiva, det är grisiga, det är jobbiga lag att möta. Det är utmanande för ja, men för AIK och Malmö och de här, det är ju det. När man ser det så här, när de här lagen får möta varandra sen, då ser man ju hur jävla kassa de är alltså. Då öppnar de upp mer också, då blir det ju så här. Så det är inte så jättekonstigt. Det är fotboll hörni, vad fan ska jag säga. Då kommer det. Ja men där ska du vara med. Tottenham 2-1. TV kommer dö. Det är ett jävla bra tecken på att man har suttit här för länge. Opa. Det är liksom, det är ju Discovery som får strular. Då kommer det. Annars är det fuck you. Alltså nu undrar jag verkligen om Discovery vill att man ska förlänga eller vad fan är det som pågår alltså. Min katt vill ut också. Det är prio 1 just nu. Hon vill inte ut. Synd. Jag kommer inte resa mig upp igen eller? Det kan du ju fan på. Kök igen. Ja, jag märkte att något gick fel. Alltså 0-0. Allvarligt talat. Det som är jobbigast med det här är att jag tänkte ju ta en Värnamo back till mitt fantasy och när jag köpte parkerade bussen. Då hade jag däremot kanske tagit Tihi och han verkar inte ens vara med idag. Så det... Så det var ju kanske lika bra. Nu vill hon ut igen. Vilken jävla tatta katt. När jag går dit, då blir hon rädd och går ifrån. Alltså Discovery kan vara åt helvete alltså. Vilka jävla super är jag. Det är så dåliga Discovery. Kolla, igen, direkt efter. Nu börjar jag bli orolig alltså. Det kommer bli minst ett mål i den här matchen. Åh, vad gör han? Där gör han helt fel. Varför går han ut igen? Du är ju inne i straffområdet. In! Han är ju med till... Fan, jag har inte sett mig det här. Nu kommer det. Han kommer vinna skytteligan. Skytteligan Antonsson. Hej, hej, hej. Jeremejeff kan slänga sig i sin äckliga väg. Antonsson. Han kommer vinna skytteligan som är en jävla skit. Det är nu Jeremejeff kommer göra hattrick mot oss nästa match. Jävla proffs. Jävla proffsigt avslut det här alltså. Absolut, där missar han där, då kan han ju lika gärna skita och spela fotboll. Men där skjuter ju spelare lågt. De vågar inte lägga upp den så där högt. Men jag gör 1-1 då. Gör de om? Jag förstår det. Men 1 till Anton så får fantasy jubla lite. Det får väl alla. Vad gör han för något? Vilken dum jävel. De har en chans till i Varberg. Det är klart alltså. Nej, Anton är en klass för sig. Nu ska jag säga. Nu var han också så här helt iskall under matchen. Han har egentligen bara det läget. Men ändå så, han gjorde mål. Inte klart, men det är väldigt, väldigt nära nu. Att Värnamo är klara. Ja, tack för att ni kollade. Ha det bra. Kommentera vem som är bäst med dig. Ge dig mig och Fantasson. Där är jag lite tveksam. Jag vet vem jag har högre. Jag har många högre än Jeremie för sig. Men ebiga. Ha det bra. We'll be right back.